Det sägs att de bästa historierna får man alltid i en taxi. Det är inte varje dag man hamnar i baksätet hos den stolte uppfödaren och ägaren till en framtida elitloppsvinnare. För att Kai Olofssons tvååring kommer att vinna elitloppet, det är helt klart. Ja, det var en kollega till mig som jag träffade på Solvalla när vi hade taxiuniform på oss båda två någon gång i början på 90-talet. Men det var 2 år sedan som vi satt ganska länge på kaféet inne på Söder. Och så öppnade han sig, han började kröp fram att han hade drömt sanddrömmar. Och sen säger han så här, så har jag ju den här drömmen om den här bruna hästen som kommer att vinna elitloppet och bli en stor stjärna. Och jag kan se namnet framför mig än idag som jag såg framför mig när jag vaknade. Och skulle jag vinna mycket pengar på V75, då ska jag köpa ett brunt årsföl och döpa den till Weinrich. Han bokstaverade alltihopa. Elitloppsdrömmen finns på den gamla tränaren Håkan Bergers gård i uppländska Brottby. En knapp framkörningsavgift från motorvägen till Norrtälje. Där tränas Weinrich av Solvalla-proffset Caroline Jansson. Så då tittar jag på Kurre och så lägger jag armen om axeln och säger till Kurre så här att nu är det så här att jag råkar ha ett litet brunt hingstföl som jag inte hittat på något namn åt än. Tror du jag kan få ta det där namnet? Ja, säger Kurre. Ja, jag lär i alla fall ändå aldrig vinna mycket pengar på V75 så det spelar väl ingen roll. Så det är därför jag vet att han kommer in. Det är ganska kul att veta i förväg, inte för att det är spännande. Men... För att ha råd med sin passion skaffade Kai Olofsson för 20 år sedan 2 taxibilar. Med hjälp av sina föräldrar på Smultronvägen bildades Smultrontaxi. Och därmed också den lilla uppfödaren och hästägaren Stall Smultron. Kör du helst? Taxi eller häst? Ja, jag är ju tvungen att helst köra taxi för att kunna ha hästarna. Jag har valt att köra hästarna genom att köra taxi. Första hästen köpte jag tillsammans med min mamma och min bror. Det var också den som har kostat pengar. Sen har det varit... Resten har varit hemma gjort. Taxiförare Olofsson har alltid varit intresserad av avel. Och drömmen var ett sto med korsningen Big Spender, idealiga så. Smultronuppfödaren såg till att föda upp just en sån korsning, stoet Spurtan, för att i sin tur ge framtida ston att avla vidare på. Efter 7 raka hingstföl fick Mern till slut ett stoföl, som idag är under inkörning och går med en sele på ryggen i en hage bredvid elitloppsvinnaren. Och är döpt efter den vackraste platsen på jorden. Morskiokko. Den här sjön Morskiokko ligger uppe på 1450 meters höjd. Men när man kommer upp så är den omgiven av Polens högsta berg som är 2,4 kilometer. Jag tror det var 4 eller 5 toppar. Man kom precis in som i Bergakungens sal. Alltså det var en enormt mäktig upplevelse att komma upp dit och vara liksom bara se jättetoppar runt omkring sig. Och så den här enormt fina sjön i mitten som var full med såna här öringar. Jag kastade ut bullar, det bara bubblade i sjön precis som ett akvarium. Och det mesta fisk jag sett någonsin fast jag kommer uppifrån Lappland. För det var ett bra hästnamn. Jag vet inte, men jag tycker havets öga som översättningen är till svenska, det är väl ett ganska vackert namn. Morskiokko, så att man har tur att ingen har kommit på det tidigare. Det första mötet med elitloppsupploppet fick Weinrich för 3 veckor sedan när han godkändes i sitt provlopp på Solvalla. Men inte inför ögonen på Kai som i sin taxi satt fast i en kö på Kymmingelänken. Man har egentligen inte begripit varför man har lagt all tid och alla pengar, höll jag på att säga, på just att gå på Solvalla i så lång tid under ens liv. Men jag tror att bästa förklaringen är att alla fattiga som rika har samma intresse. Man pratar samma språk. Och alla har chans att vinna det där stora. Hur viktigt är det att drömma?
Ja, om man inte hade det, då hade man väl ingen anledning att leva. Det är liksom, om man inte har någonting att sträva efter, någonting att drömma om, vad ska man då göra? Man kan ju inte jaga älg varje dag om året, det är ju bara på hösten i alla fall. Trav handlar om drömmar, vare sig man sitter i en sulky på Solvalla, en sadel på Vincennes eller en taxi i Sundbyberg. Utan drömmarna hos uppfödare, ägare, tränare eller spelare skulle vår sport inte orka hur många tusenlappar man än tankar in i den. Drömmarna är allas eget smultronställe och vissa drömmar blir faktiskt sanna. Weinrich, glöm inte vad ni hörde det först. Tack så mycket. Tack så bra. Ha en trevlig dag på dig.